Komm schön. Ja. Neokortex-pannelapp. Gärna, gärna. Hippocampus neurontrapp, höjre hemisfär. Pontsokortex visual. Gärna, gärna. Sylvinkröften pinneal, vänstre hemisfär. Cerebellum här, cerebellum där. Synapser hypotalamus, striatum dendritum. Aktion, fibre, cellevev. Gärna, gärna. Stammens tegmentale väg, tempora lapp. Vite kärler, kranium. Gärna, gärna. Centralt kröften, sparkspinal, parietal. Pia mater, hjärne, hinne, blod. Medulla, omgata och limbisk lapp. Mikroelektrisk. Vars är det? Där tänker jag de rackrone blev glada. Ja! Yeah!